Vi är Lavendla. Vi finns här för att hjälpa dig som förlorat en anhörig. Det kan betyda väldigt olika, men gemensamt är avskedet. Till sin hjälp väljer man en begravningsrådgivare. Rådgivaren kommer säkerställa att du får det avslut du behöver och säkerställa att du kan fokusera på rätt saker. Vi har över 100 rådgivare runt om i Sverige. Det här är Nina Klåse. På vår hemsida lavendla.se kan du se vad tidigare kunder tycker om Ninas insats. Du kan också se när rådgivaren är tillgänglig och välja den mötesform som passar dig bäst. Sen är det bara att boka ett förutsättningslöst möte. De flesta blir väldigt nöjda med första rådgivaren. Men blir du inte det kan du alltid byta. Vi ställer inga frågor. Det ska kännas rätt. Om du i framtiden behöver oss finns vi här. Med rådgivare i hela Sverige. Alltid tillgängliga för frågor och tidsbokning. Lavendla. Begravning och familjejuridik. Ring oss gärna. Vi hjälper dig.